Jag är ödet. Jag kommer för att döda er alla. Moha! Reklam! Drick och kolla som är det superstor Giho! Nu är den här den nya VM10-serien med hypermotor och sexväxlad spak! Den är bara din för 1 999 999 plus 500 kronor i moms! Samtalen kostar 10 kronor per sekund. Ring nu! Wow! Bam, badam, bam, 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 badam, bam, bam. Ja, kom och flyg med oss på SAS. Vi har superbra service och det är billigt. Ring 560-898-7322 så får du ett eget plan för bara 8 miljoner. Flyg nu! Slut på reklam. Nej.